onlineutbildningen Mögel och gäst vänder sig till dig som önskar få djupare kunskap inom området. Du kanske jobbar som inspektör eller inom livsmedelsindustrin eller storhushåll. Utbildningen behandlar mögel och de livsmedel som är förknippade med olika mögelsvampar. Fokus ligger på mögeltoxiner som har en negativ effekt på vår hälsa och som också regleras i lag. Dessutom så tar vi upp de problem som gästsvampar kan orsaka.